Okej, du ska få ställa dig precis framför höger stöke och titta dig rakt in i ögonen. Nära du kan stå, det är inte farligt. Jättebra! Och så ta av luvan lugnt och försiktigt och prata med dig. Tycker inte att låta bli det utan vi gör husse. Och så tar ni lite kontakt med dig. Nu ska du få gå över till nästa stöke. Jättebra. Husse, över till där. Och så pratar du och så lockar du ner dig upp. Och så med luvan där och kolla vad som finns under. Jättebra. Kontaktbiten av den här hunden, så även hon är en väldigt social och trevlig hund. Hon har inga problem att hälsa på nya människor. Och hon har även fina lekbitar.
De har bra avreaktionsbitar. Nyfiken. Tittar på kontakten med testledaren. Hon kommer in i banan så går hon fram spontant och tar balanserad kontakt. Hon hänger med testledaren på en promenad och engagerar sig även där med kontaktbeteenden. Och likaså när man hanterar henne så är hon med där också och svarar med kontakt. Hon accepterar helt klart hantering och okända människor. Leken. Hon startar snabbt. Hon är med i början till slut i leken. Griper direkt med hela munnen. Dragkampen så är hon lite försiktig i sitt gripande först innan hon får fäste och hon håller och biter och tar om. Förföljande jakt. Båda gångerna så startar hon målinriktat och bromsar in med bytet. Första gripandet här blir ju att hon nosar på bytet en tidsfördröjning först innan hon griper. Andra gången griper hon och så behåller hon bytet i 3 sekunder lite till. Aktivitet. Hon har ju förmågan att kunna koppla av när det inte händer någonting. Tycker hon sköter det jättefint. Avståndslek intresse så har hon ett intresse mot figuranten och flera startförsök att vilja iväg. Visar inga hot eller aggressivitetsbeteenden. Nyfikenhet, ja hon är nyfiken, tar sig in i värnet själv och där tar hon också tag i den här leksaken hos figuranten och griper och leker. Och hon är även upp och uppmanar hos figuranten. Den sista gången där så är hon fram och puttar på henne. Vi drar igång leken igen. Överraskning, rädsla. Hon har en flykt som blir avbruten. På max 5 meter. Hon blir också förbannad. Hon har lite aggressionspaket den här damen. Men ändå väl avväckt. Nyfikenhet, hon behöver lite hjälp där. Hon fastnar där med tanke på kopplet där så blir väl kvar där i den här ställningen. Men när du har gått halva sträckan så går hon fram och undersöker. Och när hon har väl undersökt så finns det en liten våg kvarstående tempoväxeln som går förbi där. Men sen övergår det till intresse att vi går fram och undersöker igen. Ljudkänslighet, rädsla där. Hon gör en undanmanöver. Och när du står framme vid skramlet, då går hon fram och undersöker. Så behöver hon ha lite hjälp. Men det finns ingen kvarstående rädsla. När hon väl undersökt så är det borta. Däremot vid ett tillfälle så går fram och undersöker igen ett intresse och som du övergår till. Spöken, hot och aggressivitet. Ja, jag talar om att komma hit. Hon försöker stoppa de här spökena. Hon visar en hel del aggressivitetsbeteende. Kontroll, ja hon låser sig lite mer på det högra spöket här. Men hon har ändå kontroll på båda. Men det blir kortare avbrott där. Rädsla, ja hon har ju en flykt eller hon backar undan. Så att hon tar lite stöd av publiken bakom oss här. Nyfikenhet när du har gått fram och ställt dig framför spöket. Nej, halva sträcka. Nej, kravlig spöket. Ja, det är hon fram och undersöker vad det är. Och när hon väl har tagit kontakt så är det balanserad kontakttagande som hon själv tar. Leker ju som hon gjorde i början på banan och lika så griper. Hon visar ingen berörlig på skott utan även hon har gått igenom en mental beskrivning med källmental status. Så önskar jag lycka till med den här hunden också. Gratulerar ägare och uppfödare.